1500 meter, kilometertid 17,4. Vi har dem strax in i slutsvängen. Det är halva längdens ledning där framme för 5 Juni Rapid som har 6 Voltaire P. Hill på sin utsida. Avvaktare andra utvändigt gör 10 Listas Mintu. Följd i sin rygg av 8 Good Looking Pepper. Längdens ledning nu där framme för 5 Juni Rapid. Attack i tredje spår kommer från 10 Listas Mintu. 5 Juni Rapid leder. Här kommer 10 Listas Mintu via tredje spår och tar upp jakten. Invändigt 5 Juni Rapid. Upp utvändigt nummer 10 Listas Mintu. 5 Juni Rapid. 10 Listas Mintu kopplar greppen bit ut i banan. Bra avslutning bakifrån också av nummer 8 Good Looking Pepper. Men det är klart här kort före mål för 10 Listas Mintu. Hans Kreba ställer till en liten överraskning. Listas Mintu som startade så sent som bara här för några dagar sedan verkade mått gott av det för att leverera en riktigt fin avslutning efter perfekt resa andra par utvändigt och avgör här. Vi får en rejäl överraskning. Spelad till 2% på V5. Vinner före hästarna 8 och 5 där bakom. Men Listas Mintu, Roger Fredriksson är det som tränar. En 3-årig Sola Boko-dotter är det som tar hem V5:ans andra avdelning, det femte loppet. Resultat då av det femte loppet, V5-2, Svensk Travsports unga serie 3-åringslopp. Här segrade 10 Listas Mintu med Hans Krebas. 2 nummer 8 Good Looking Pepper, Carl Johan Jeppsson, 3 nummer 5 Juni Rapid, Anders Svanstedt. 10-8-5. 10 Listas Mintu är uppförd av Listagårdens Stuteri AB Uddevalla. Ägare Maria Fredriksson Lidköping. Tränare Roger Fredriksson i sulkyn Hans Krebas.